allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi göra en favorit i repris. Det är nämligen halva ansiktet med dyrt smink och halva ansiktet med billigt smink. Och det är ju en superfavorit från både mitt håll och ert håll. Och nu innan jag går vidare i den här så vill jag att ni lämnar en kommentar här nedanför och gissar, är det min högra sida, det är den här, vi säger höger, och det här är min vänstra sida. Vilken är den billiga och vilken är den dyra? Och vi ska sedan direkt hoppa in i den här videon. Men jag har ett så spännande litet reklamavbrott inför sommaren. Ni vet ju att jag älskar att lyssna på ljudböcker. Det finns ingenting som jag älskar så mycket. All min fritid har jag en bok i handen eller en ljudbok i öronen. Och jag älskar BookBeat och det vet ni sedan tidigare. Jag har använt BookBeat i massor utav år och det är enligt mig den absolut bästa ljudbokstjänsten utan liksom, alltså jag kan inte, I can't stress enough, det är det bästa. Med min kod Margareta så kan du lyssna gratis i 60 dagar. Det är så bra med BookBeat. BookBeat har ingen bindningstid. Det är enkelt att säga upp om ni inte längre vill fortsätta. Och efter att det liksom, din testperiod liksom har gått ut, så kostar det 99 kronor i månaden. Så använd Margareta för att lyssna gratis i 60 dagar. Och innan vi börjar den här videon så vill jag bara lämna ett så bra boktips. Jag tänker att vi kör tre stycken fantastiska boktips nu inför sommaren, om du inte vet vart du ska börja eller vad du ska lyssna på. Och det första ska ni få gissa här nu. Ni kommer få ett litet klipp här nu när jag fixade i ordning mitt hår nyss, där jag lyssnat om, eller jag har börjat lyssna om, på en av mina absolut mest omtyckta serier. Och granskade ynglingens ansikte. Skulle hans knytnäve göra sig bäst i högra ögonhålan eller den vänstra? Eller det kanske var för våldsamt. Nej, kanske ett lätt slag på hakan vore mer passande. Det skulle åtminstone få tyst på honom. Den här, meddelade poeten storslaget. Den första rekommendationen som jag har är familjen Bridgerton, och det är det jag har börjat lyssna om på. Bridgerton är ju en otroligt populär serie på Netflix, men det är faktiskt böcker från början. Och böckerna går helt enkelt ut på att det är alla syskon i Bridgerton och man får följa med i deras individuella kärlekshistorier. Och det är romansböcker som är så bra, alltså jag älskar dem. Så jag tycker definitivt att ni ska kika igenom Bridgerton. De är lätt att komma in i, de är väldigt spännande, de är roliga och det finns massor att liksom bara fortsätta med nästa. Man behöver inte läsa alla, man kan också uppskatta dem individuellt. Sen har jag ett tips som jag har fått av så många av er. Och ni vet ju att jag är, jag är ett stort fantasyfan. Och det har kommit en bok som har gått så himla viralt på BookTok på TikTok. Det här är nämligen When the Moon Hatched ifrån Sarah A. Parker. Och när jag har kört en av Bridgertonerna här nu så ska jag hoppa in i den här. Och den är helt ny för mig, men det här ska alltså vara en helt otrolig fantasybok. Och jag är så glad, jag har försökt att säga bara, jag måste läsa den snart, den går inte att få tag i någonstans. Och helt plötsligt öppnar jag min telefon häromdagen och bara boom, BookBeat har den. Fantasy treasure, alltså recensionerna på detta, otroligt. Men eftersom det också är sommar och jag kan inte rekommendera Tessa Bailey nog, så måste vi faktiskt kika in en riktig favorit. Det finns på både svenska och engelska och det är Tessa Baileys Det hände en sommar. Och det här är en av mina mest älskade romcoms, eller vad man ska kalla det. Det är mycket humor, men det är också mycket lite djupare ämnen, men också mycket romans, och det är så roligt. Alltså Tessa Bailey är ju en fantastisk romansförfattare och hon har så mycket bra böcker. Men just It Happened One Summer, eller Det hände en sommar, med fortsättningen utav den, där man får följa ett syskon, är otroligt. Jag älskar den typen av romanser. Och det är mina tre sommartips när det kommer till böcker inför sommaren. Med BookBeat, det finns så mycket roligt. Vill ni ha tips på en bok, deckare, romanser, fantasy, skriv här nedanför. Jag har läst tusentals böcker i mitt liv och jag älskar böcker, så jag ger er gärna en liten omgång. Men nu kör vi dyrt versus billigt, vilken sida är vilken? Och sen så glöm inte bort att lämna det i kommentarsfältet. Och sen så hoppar vi in i den här videon. Och glöm inte bort Margareta, koden, den ger er 60 dagar gratis lyssning. Och länken till allting står här nedanför. Okej, bra, nu kör vi. Vi hoppar rakt in. Jag tänkte att vi skulle börja med dagens doft. Jag har inte en solklar dupe, men jag har onekligen ett riktigt bra alternativ. Min dyra parfym idag är Vanilla Powder ifrån Matte
Premier, jag kan inte uttala det. Och det här är en relativt nyinköpt men inte nydoftad parfym på mig. Det är en väldigt, väldigt pudrig vanilj som kostar väldigt mycket pengar. Jag köpte den på Kao Parfumeri. Den här doften är en av de längsta, vad ska man säga, vaniljdofterna som jag någonsin har upplevt doftar vanilj på kroppen. Det är en ganska pudrig vaniljdoft som sitter hela dagen, och då menar jag, tar du på den nu på morgonen så kommer du när du går och lägger dig ikväll absolut fortfarande att dofta vaniljparfym. Och det här är en, som sagt, otroligt stark och härlig vaniljdoft, men den är också pudrig, så du måste gilla en pudrighet. Så det är alltså min dyra parfym. Och jag tänkte prata på min billiga sida om Essence I Am Vanilla. Essence är ju ett svenskt parfymmärke, och I Am Vanilla är en utav tre utav deras första, vad ska man säga, originaldofter. Alltså de har då, deras koncept är är alltså att typ dupa, alltså göra liknande dofter med, som andra märken liksom. Och det här är då en doft som de har tagit fram själva. Långvarigheten på Essence parfymer är bra. Absolut inte lika bra som den här, men den är bra. En arbetsdag, inga problem. Det här är en väldigt vaniljig och myskig doft på mig. Alltså den blir väldigt sådär, det här lite stickiga, härliga som mysken tillbringar med. Men den landar också väldigt pudrigt på mig. Och det var faktiskt en slump som gjorde att jag, ska man säga, tyckte att de här var så himla lika, eller vad man ska säga. För att jag hade på mig den här en dag, och sen så skulle jag ta på mig liksom typ kvällsdoften, och då på den här och jag bara, gud, de är så himla lika. Och de är jättetrevliga alternativ. Så väldigt, väldigt dyr. Otrolig hållbarhet. Gillar ni en pudrig vaniljdoft så är det här kanske marknadens bästa, ärligt talat. Men vill ni ha ett billigare alternativ så är I Am Vanilla ett riktigt, riktigt gott alternativ. De är så här, precis när man applicerar dem, lite lite annorlunda, men efter några timmar så är de väldigt lika, även om det absolut inte är exakt samma doft. Okej då, vi hoppar in i själva sminkdelen utav den här då. Tycker ändå att dagens doftgrej är en rolig grej. På min dyra sida så kommer jag börja med mina bryn idag. Och på min dyra sida så har jag Anastasia Beverly Hills Brow Freeze Gel. Och på den billiga sidan så har jag Super Lock Brow Glue från Maybelline. Och det här är båda två en gelé till ögonbrynen som har mer utav den här hybridvarianten mellan gelé, alltså, och tänk hårgelé och hårvax i en hybrid. Båda är alltså kladdiga som ett gelé, man applicerar som en gelé och torkar ner helt matt och härligt. Och jag älskar Anastasia Beverly Hills. Det har blivit en ny favorit hos mig. Jag absolut avgudar den, jag använder den väldigt väldigt mycket. Men jag testade den här Superlock Brow Glue nyligen och var inte ett big fan. Men jag har testat den flera gånger och jag har faktiskt fått den att funka riktigt riktigt bra. Så nu ska vi jämföra dem på brynen och se lite hur de känns. Jag kan säga att de är väldigt väldigt lika, men jag föredrar faktiskt Anastasia Beverly Hills när det kommer till det här steget. Den här typen av produkt är väldigt väldigt populär just nu, och jag förstår det. Men återigen, Anastasia Beverly Hills gör marknadens bästa ögonbrynsprodukter typ, och de är väldigt duktiga på vad de gör. Men om jag ska vara helt ärlig när det kommer till de här, så föredrar jag ändå Maybellines förpackning och applikator. Den är lite lättare att fluffa in i brynen. Dock så föredrar jag formulan på Anastasia Beverly Hills. Så när det kommer till dyrt versus billigt här, så tycker jag definitivt att Maybelline är värt att testa. Men Anastasia är ljuvlig. När brynen är på plats så är det dags för ögonskuggan, och jag har redan tagit på ögonskuggsbas på båda ögonen. Det här är That Base från Gloss God. Den här ögonskuggsbasen som jag mer eller mindre använder. Jag gillar också att använda en genomskinlig ögonskuggsbas bara om jag ska ha en väldigt väldigt simpel sminkning på mig. Det hade funkat, whatever. Speciellt om jag blir väldigt väldigt svettig eller väldigt oljig, vilket jag blir så 2 veckor under sommaren, så kan jag använda det. Men jag använder i stort sett bara den, så jag jämför inget. Det vi ska köra på ögonen idag i alla fall, det är spännande. Paletten som jag ska försöka övertyga er om att det finns billigare varianter, en av mina mest använda ögonskuggspaletter någonsin, och jag absolut älskar den, är nämligen Natasha Denonas pastellpalett. Och den ser ut så här, absolut dröm. Alltså jag älskar den här så mycket, färgvalet, blandningen mellan skimmer och de matta skuggorna. Men Natasha Denona är också ett väldigt väldigt dyrt märke. Personligen så tycker jag att deras ögonskuggor verkligen är värd prislappen, men det är en otroligt dyr palett. Det är den här vi kommer räkna med i priset idag. Och
Den är verkligen helt fantastisk. Men det kan också vara så att jag behöver doppa in i ytterligare en Natasha Denona palett. Och det här är alltså Circo Loco. Och den har då lite mer gemstone färger i sig. Men de färgglada paletterna från Natasha Denona är helt otroliga. Och absolut tycker så mycket om. Ja, ni ser ju hur den är. Men som sagt, prislappen är ju... kanske inte det bästa. Men nu har du släppt någonting som jag tror kan bråka lite emot det, eller vad man ska säga. Och den här är så fin. Det här är alltså Kimchi Chic. Deras formula är fantastiska. Jag har gjort så mycket looks med deras tidigare paletter. Och det här är deras Holy Fairy Tale. Och kolla. Som ni förstår då, nu ska vi se om jag kan bryta bak den här. Den här har precis släppts. Jag har använt den 2 gånger bara. Och då har jag gjort 2 väldigt simpla. Som ni ser så är de här paletterna liksom inte... ska jag säga om jag kan få bort spegeln. Liksom så, perfect dupes på något sätt. Men det här är viben. Jag tror att man kan göra otroligt liknande looks med båda de här paletterna. Så det ska vi testa idag och se om vi kan göra en look som verkligen passar. Och därför tycker jag då fram Circo Loco om jag behöver liksom få fram lite mer inspiration. Och den stora skillnaden såklart med den här Kimchi Chic-paletten då är ju att den är mycket billigare. Och den är såklart mycket, mycket större än vad Natasha Denona är. Det betyder ju också att du har fler färgval, fler att göra, och det finns en del som är mer poppiga än bara pasteller. Men den är så otroligt fin. Så vi ska göra en look idag som helt enkelt funkar från båda paletterna. Jag börjar med Bubble i inre och ytterkant och matchar den mörkare blå i Kimchi Chic-paletten. När jag har applicerat i inre och ytterkanten så kör jag Airy, som är en ljus babyblå som jag absolut älskar för att blända ut. Gå sedan in med concealern eller ögonskuggsbasen om du har en färgad sådan och skär ut ett cut crease i mitten av ögat. Och sen lägger jag då Limoncello, som är den skimriga, gula, fantastiska färgen i Natasha Denona. Okej, hittat en perfekt matchande som faktiskt har mer skimmer i Kimchi Chic-paletten. Och det är liksom ögonskuggslucken som vi ska göra idag. Och jag älskar en pastellig blå look, speciellt med gult eller grönt. Jag tycker att det är så fint. Och jag måste säga det, alltså jag vet inte om jag kommer ångra mig, men jag gillar nästan Kimchi Chic-paletten lite mer. Alltså Natasha Denona i all alltså jag älskar Natasha Denonas paletter och formulerna är sjukt bra, men alltså jag, alltså paletten ifrån Kimchi Chic, alla de jag har, och jag har ganska många, 4 eller 5, är så fantastisk i formulan att jag måste typ säga att jag gillar den mer. Skimmerna är definitivt finare och sitter framförallt mycket mycket bättre, lättare att jobba med, och jag gillar att det är fler färger. Hade jag önskat att det var lite mer pasteller i den här paletten, absolut. Det hade också funkat om det hade varit liksom en lite mindre palett eller lite större palett, men bara det varit lite fler pasteller. Dock vill jag säga det att alla färger tillsammans med vitt blir en pastell, och det är en vit matt skugga i den här, så det går att göra pasteller utav samtliga färger i den här. Men jag måste säga att jag verkligen älskar den. Det har verkligen inte med den här videon att göra, men jag tar också en gloss god. Det här är deras powerliner i Proud och Happy. Det är en duo som är typ blågrön. Och sen tar jag en, jag har en eyelinerpensel här. Sen ska jag bara göra några små små blommor. Jag vet inte varför, men jag fick en feeling. Jag ska lägga bara en liten. Som jag vet inte, jag blev så sugen på det. Så det ska jag göra. Så jag blandar i ordning färgerna. Man lägger bara i lite vatten och vatten aktiverar dem. Och jag tog en så här lite seafoam blågrön, för jag tror att det är fint för att det är blått och gult på locket liksom. Och gud, jag är verkligen en person som älskar att följa reglerna, men jag kunde inte låta bli att måla några små söta blommor. Det blev jättegulligt. Och där har ni då alltså ögonen. Jag har ingen mascara, jag har inga fransar att direkt jämföra, så jag poppar på det. Och sen ska vi fortsätta med det som jag personligen tycker är roligast, nämligen basen. Då hoppar vi in på basen, och på den dyra sidan idag ska vi använda en riktig kultklassiker. Det här är nämligen Peter Thomas Roth, deras 24K Gold Lift och Firm Prism Cream. Gud, så himla långt namn. Det här är liksom världens antagligen första, i alla fall massproducerade, lystergivande primer. De kallar det här en Illuminator All Over Shushu. Men det här är liksom, den här har funnits sedan tiden innan highlighter var så stort och tiden innan lyster på ansiktet var en stor grej. Det här är liksom the OG återfuktande lättkräm med skimmer, och den är fortfarande en av marknadens bästa. Och det finns inget snack om att den här är svinigt, pissigt, ordentligt jäkla bra. Men nyligen så har den svenska marknaden äntligen efter 10 år typ fått Glotion Natural Glow Enhancer ifrån L'Oreal att köpa. Och tidigare så har den här Glotionen, eller Glotionen produkten funnits i USA och så vidare.
men aldrig här i Sverige. Och precis som Peter Thomas Roth-varianten så är det alltså en lystergivande, återfuktande produkt som ska ligga under smink eller i foundation och så. Man kan använda det på många olika sätt. Och de här färgerna är inte identiska. Det finns flera stycken färger av Glotion, men jag kände inte för att öppna en till färg eller köpa en till färg bara för att kunna ge en exakt färgdup. Men däremot ser ni hur sjukt lika de är på huden. Man blir ordentligt återfuktad, mycket lyster utan att du vet så highlighter, och den är så himla fin. Dock så föredrar jag att använda den just på det här sättet under smink som första steg för att ge en extra boost, alternativt i min foundation för att ge den här lilla extra lystergrejen till någonting som är lite mer matt. Jag vill säga det att Peter Thomas Roth-varianten ser lite mer intensiv ut på kamera för att den är mörkare på mig. Men om ni tittar på själva typ lystergraden så tycker jag typ att glowsen är finare. Alltså det kan vara för att färgmatchen helt enkelt är bättre på den ljusa. Jag har då alltså 902 light glow på glowsen, men den finns i mörker och det finns en färg som är mer eller mindre identisk med den här Peter Thomas Roth-varianten. Och ärligt talat så är båda de här produkterna helt sinnessjukt bra. Jag använder båda, skulle använda båda, men glowsen vinner av den enkla anledningen att det är en perfekt färgmatch för mig. Peter Thomas Roth kommer inte i fler färger, och jag tycker bara att den sitter lite finare på huden, lite mer lyster och lite mindre highlighter. Och oavsett så är båda super fina. Idag ska vi prata om min mest använda foundation 2024, nämligen Swede. Det här är Swedes Glass Skin Foundation. Jag har den i 02 och 03. Lite osäker på vart jag är idag, framförallt för att jämföra med den andra. Och det här har varit min favorit foundation under 2024. Den är otrolig. Men det var flera av er som sa att Luminous Invisible Illumination Instant Glow Beauty Serum är otroligt lik. Och jag har faktiskt inte testat, och det är den här steget som fick mig faktiskt att göra den här videon idag. Lumine upplever jag själv, alltså det här är en produkt som jag har använt i väldigt många år. Jag tror att första videon med den här är för 7 år sedan på min YouTube-kanal. Jag tror att de har gjort om den en eller två gånger as we go under den här tiden. Men oavsett så är i mitt huvud Lumines lite mindre täckande, men finishen ska tydligen vara otroligt lik. Så vi ska testa de här bredvid varandra. Och det som jag kommer tänka på nu är att jag kommer försöka använda lite mindre utav Swedes, för att den har ingen hög täckning. Men den har typ en, det är liksom inte en skin tint, det är den här. Så jag ska försöka liksom att jämna ut täckningen lite, så ska vi se hur lika de är. Och jag är lika spänd som ni när det kommer till den här. Jag tror att det kommer vara färg nummer 02 här som är mest lik. Om jag lägger dem på handen så upplever jag det. Så jag tar helt enkelt när jag placerar den här lite mindre på Swede-sidan. Och lite mer på Lumine, men fortfarande så att de är fina som de ska vara på huden. Och jag måste säga det, för det första så är Universal Light och 02 perfekta färgmatcher. Alltså jag ser ingen skillnad i, jag måste bara blanda ihop här mitt på näsan. Jag ser inga skillnader på färgen överhuvudtaget, de är perfekta neutrala färger båda två. Och jag vill bara säga det att den som gissade det här, eller liksom hade testat, det här är en spot on dupe. Precis som jag också misstänkte då, är ju då bara att, eller liksom som vi hade diskuterat, så var det ju då att Lumine har något mindre täckning. Men jag tog bara lite mer produkt på Lumines sidan, det ser fortfarande inte kakigt eller fult ut på något sätt. Men den saken som jag tror kommer vara skillnaden på de här två, och det är också inte så konstigt, för att vi får inte glömma bort att det här är en skin tint serum liksom produkt, inte en foundation. Det här är en foundation. Det är att hållbarheten på Lumines kommer vara mycket sämre än Swede. Om du dock inte är typen som behöver ha perfekt smink så många timmar, eller så, eller du liksom inte är asaktiv om du tänker typ så, då kommer Lumine absolut att räcka. Men jag skulle säga att jag ändå fortfarande föredrar Swedes bara lite mer, för att jag gillar att när det är lite mer täckning. Dock så är den här otroligt fin, och det här var en spot on rekommendation från en utav er. Och ja, den här är vass, den här är riktigt vass. Om jag ska vara helt ärlig så tror jag kanske att det här är den bästa på de 10 typ dut versus smink jag gjort genom åren. Så tror jag att det här är den bästa foundation dupen hittills, för de är vansinnigt lika på huden. Alltså jag har så svårt att tro
att ni kommer se någon skillnad på de här. Det ser nästan ut som att Lumene, eller som att Tweed har lite mindre täckning, men det är för att jag har mer rodnad på den här kinden än vad jag har här. Så ibland kan det lura lite, spela spratt så att säga. Nu ska vi köra krämprodukter på ansiktet. Vanligtvis hade jag lagt concealer nu, men eftersom jag ska sätta concealer sen så tar jag concealer sen. De sakerna som vi ska jämföra idag och som jag älskar båda två, det är på den dyra sidan, så ska vi prata om det här. Det här är Makeup Forever's, ja, vad heter du ens? HD Skin Palette, All in One Face Palette. Det här är alltså en face palette i krämgrejer då. Det är för min hudton rouge, highlighter, bronzer, lite typ foundation, concealer, shades och två correctors. Correctors använder jag aldrig. Jag kan också säga det, och ni har säkert sett den videon, eller så kommer den videon, I don't know. Men jag haulade nyligen en helt ny sån här. De har en till sån här variant där det är bara rouge och bronzers, och egentligen så är det kanske den vi skulle ha testat, för vi ska jämföra den mot Curve Case ifrån Made by Mitchell. Och jag älskar båda de här. Så här ser framsidan ut på Curve Case-et. Och jag kan inte stress enough, det här är, ja, ni ser ju, jag har used and abused de här, jag behöver torka av de här innan, alltså nu. Damn. Men jag har precis haft de här, båda de här med mig när jag har rest typ 4 gånger på 2 veckor. Jag har varit i Göteborg, jag har varit i Stockholm, jag har varit i Hamburg. Alltså ni förstår. Och därför så ser de lite used and abused mer än vanligt. Men alltså jag älskar båda dessa. Och jag har ännu inte på mitt ansikte testat dem bredvid varandra. Men jag har ju då såklart använt båda så himla mycket att jag känner som att det är bra. Det jag spontant kan säga är ju att Curve Case-et är lite mer lystrigt, lite mer glowy än vad Makeup Forever's variant är. Men alltså jag kan inte, I can't stress this enough. Så himla bra. Jag applicerar den de 2 ljusaste bronsersarna blandar jag ihop i Curve Case-et och mitten bronsen på Makeup Forever, det gör jag på bronsersidorna. Blandar båda rougen och de 2 varmare rougen i Curve Case-et på mina kinder. Och det är helt enkelt för att de ska matcha varandra bäst. Jag skulle säga att den nya paletten som jag har köpt ifrån Makeup Forever är kanske som sagt mer likt Curve Case-et i form av att det är både bronzers och. Jag förstår ju verkligen att båda de här paletterna har blivit en favorit. När man tittar på dem så här precis bredvid varandra så kan jag se väldigt väldigt lite skillnad. Någonting som jag dock märker, och det är väl den skillnaden som gör också att den här är mer lystrig. Jag skulle säga att Makeup Forever har lite mer vax i sina. Jag tror också att det gör, och jag tror verkligen nu, för jag har inte jämfört dem bredvid varandra, att det gör att den sitter lite bättre. Men Makeup Forever Case kostar också över dubbelt så mycket som Curve Case-et. Och jag älskar båda dessa så himla mycket. De är enormt fina båda två. Och jag tror ärligt talat att vill du ha en bra krämpalett så köp en av dessa. Så de är helt vansinnigt bra. Och jag har inte åkt på en resa på flera månader. Och nu menar jag resa som jobbgrej, packa smink överhuvudtaget. Så jag har inte åkt utan någon av de här sen jag köpte dem i stort sett. De är otroligt bra. Och jag är annars lite anti-krämpaletter. Men jag tycker att de här 2 paletterna är så fint gjorda. Det som är fördelen med Makeup Forever Case-et är ju att här har du också foundation, concealer, you name it. Om du vill ha allt samlat. Men personligen så tycker jag att Curve Case-et med rouge och bronzer är mer än tillräckligt för mina behov. Samma person som föreslog att Swedes foundation och Lumines lilla tint var likadana sa också under min video att H&M, för jag gjorde en video på den här idén, H&M's nya Cover Me Up concealer är väldigt lik Kylie's Power Plush Longwear concealer. Båda de här concealerna är concealer som jag tycker är helt okej, bra, det är inget fel på dem, jag tycker att de är nice liksom, men det är inte mina favoriter. Men jag blev väldigt väldigt intrigued att se om jag tycker att de är lika. Och det jag kan säga är att färgerna är tyvärr inte, Kylie är lite gulare, men om jag ska vara helt ärlig så tror jag att det är väldigt liten chans att ni ser det. Så det jag gör helt enkelt är att jag applicerar concealern och sen bländar jag försiktigt ut det. Jag har gått över så mycket mer till penslar på senaste, så jag jobbar ut med penslarna och sen så kommer vi liksom fixa till den ännu mer perfekt när vi sätter pudret sen. Men alltså, ja. Är de lika? Okej, för det första vill jag säga det, för jag såg att det syndes nu. Jag är inte skitig under det här fingret. Jag har skurit av mig fingertoppen för några dagar sedan. När jag använde en mandolin. Och den har precis börjat läka, men jag har, en del av det, jag behöver inte visa, men en del av det precis innanför nageln. Och där har det svårt att läka för att jag hela tiden, jag öppnar hela tiden när jag flyttar fingret. Och ja, så det är inte smuts, det är blod. Don't use my stuff, hörni. Ja, det är blod.
på dem. Concealerna, otroligt lika. Otroligt vilka ögon ni har. Ibland när jag testar saker så känner jag bara, gud, det här är så likt vissa saker. Och den här är faktiskt otroligt, otroligt lik. Okej. Otroligt lik. Om ni gillar Kylie, köp H&M. Alltså, den kostar en bråkdel, typ 79 spänn. Du har haft att dra it. Innan jag sätter basen så tänker jag mista, och sen tänker jag mista när allt smink är färdigt. Och jag vill börja med att säga att de här små blommorna är ju faktiskt vattenaktiverade. Så om jag sprayar väldigt, väldigt, väldigt mycket, då kommer de att luckra upp sig. Men du behöver spraya väldigt mycket, så jag bara sprayar inte så mycket på ögonen. Och idag så ska vi prata, på lyxsidan så ska vi prata Tatchas Luminous Mist. Det här har vi pratat om en hel del. Jag tycker jättemycket om den här. Skulle jag köpa den igen? Nej, det skulle jag inte. Jag tycker att den är för dyr för vad den är. För det finns ju en gammal goding och de har bytt förpackning, och det var så jag tänkte på det här steget. MAC Fix Plus är den ultimata that girl. Det är ju en fuktspray. De marknadsför nu för tiden lite mer som en så multitasking, gud vad det kliar här mitt på min näsa, vad ska jag göra åt det, multitasking setting spray. Men det här är en fuktspray precis likt Tatcha, för att smälta ihop allting, återfukta, få sminket att gå ihop och se otroligt ut. Och Fix Plus är bäst i den här kategorin. Och här är det ingen snack om saken. Jag älskar Tatcha. De här är lika. Alltså det är absolut inte något identiskt innehåll och så, men de är lika, speciellt på ansiktet och min hud som är väldigt torr. Men Fix Plusen ifrån MAC Cosmetics är that girl, vill jag bara säga. Det jag också vill säga är två saker. De har bytt ut då den nya, alltså de har fått en ny spray på den här Fix Plus grejen Personligen har jag, trots att jag på riktigt, både som makeupartist och här kreatör, you name it, jag har gått igenom 20, 40 sådana här, 40 säkert, ärligt talat, så jävla många Fix Plus. Aldrig haft något problem med pumpen eller, men tydligen så har det varit ett vanligt klagomål. Och de har bytt ut pumpen, den nya är fin. Någonting som jag också alltid glömmer bort, när jag använder Tatcha, är jävla vad denna doftar alltså. Jag har inte använt den här nu på några veckor liksom, men den här doftar liksom så bärskog. Nu ska jag starta fläkten igen, jag stängde av den när jag skulle mista. Come on. Men det är då 665 grader ute, så det går inte att inte köra fläkt. Men alltså den här doftar väldigt mycket, den är inte värd prislappen tycker jag. Alltså, jo, den är jättefin, men jag hade köpt Fix Plus istället om jag ska vara helt ärlig. Och det smälte bara ihop så himla bra. Charlotte Tilbury släppte en fortsättning på sitt Airbrush Flawless Finish Puder. Och det här är deras Airbrush Brightening Flawless Finish Puder. Och det här är alltså ett helt genomskinligt translucent under eye powder framförallt. Och det är oftast där jag också sätter ögonen. Jag tycker att den här är helt okej bra. Personligen så föredrar jag originalpudret. Men alltså mängden människor på TikTok som har jämfört denna med Makeup Meccas Translucent Powder. Jag älskar redan Makeup Meccas Translucent powder. Alltså det har vi pratat om innan. Jag har gjort en hel del Makeup Mecca content ju, och den har jag pratat om flera gånger. Men de här är så otroligt lika på huden. Alltså de känns otroligt likadan. De lämnar lika mycket white cast ungefär. Jag skulle säga att Makeup Mecca har lite mer white cast. Och jag gissar att det är för att det är lite billigare ingredienser givetvis, eftersom Charlotte Tilbury är så mycket dyrare. Men det här är en otrolig dupe variant. När jag använder de här, framförallt Charlotte Tilbury, så gillar inte jag att använda en puderpuff. Ni vet att jag använder alltid puderpuff när jag ska sätta puder. Men den är helt enkelt för vit för det. Även på mig som är hella blek. Det blir helt enkelt inte bra alls faktiskt. Så jag kommer ta den här 310 borsten ifrån LO Cosmetics, som är lite fluffig men ändå inte för stor, och sätta under ögonen. Och glöm inte bort att ni inte ska ha någon concealer och sånt som ligger i väcken, för då sätter ni ju fast dem. Otroligt lika, alltså otroligt lika. Jag kan inte, jag skulle inte kunna avgöra vilket av de här pudrarna det är på vilket öga. Dock måste jag säga det, alltså Kylie Cosmetics concealer är inte that girl. Jag föredrar verkligen H&M's concealer nu när den har suttit lite grann. Det är ingen katastrof på Kylies sidan, men jag måste säga att jag tycker ni ska kolla på H&M Beauty ärligt talat. Och de här pudrarna, helt otroligt lika, alltså faktiskt helt jävla galet. Så om ni ska köpa Charlotte Tilbury pudret, och jag vill säga det, att originalpudret är mitt mest använda pressade vanliga setting powder. Älskar det. Svårt att tro att någonting någonsin skulle slå det. Men just den här Airbrush Brightening varianten, då föredrar jag faktiskt Makeup Mecca med mycket, om jag ska vara den som är den.
Vi ska ju såklart ha en liten highlight luring. Nu är det på att säga fel sida. Och vi ska köra klassiken, den här är med allt. Men det är för att det här är en av världens bästa highlighters någonsin. Och den har kostat typ under 100 spänn. Och vi ska alltså jämföra Wet n Wilds Mega Glow Highlighting Powder i Precious Petals mot Rare Beauties Highlighter i Exhilarate. Och den här har jag köpt nyligen. Jag har en sen tidigare som jag har använt rumpan av mig så att säga. Men jag har köpt en ny champagnefärg. Och det slog mig häromdagen när jag höll på att plocka i ordning här hur lika de här är. Och vi ska såklart applicera dem bredvid varandra. Precious Petals har varit med, jag vet inte, 50 videor på min YouTube-kanal, kanske ännu fler. Det är en av marknadens bästa highlighters och den råkar bara vara också tvärbillig. Ni kan inte säga till mig att ni inte märker, alltså ni kan inte säga till mig att ni inte ser skillnad på de här två sidorna. För att de är, om jag tittar sjukt nära, och nu pratar vi så fruktansvärt nära i spegeln, då ser jag att Precious Petals är lite mer vad ska man säga, metallic, medan den här är lite mer skimrig. Det är inget glitter på någon av dem. Jag måste bara ta en stor fluffig pensel, ni ser ju redan hur de är, och bara blända till dem lite. Jag ser att jag har fått väldigt mycket. It's a lot of highlighter, men färgen är ta med satan så sjukt lika. Alltså jag orkar inte, de är så lika, tycker ni inte? Ja, jag älskar. Som är så lika. Det här är också en löjligt bra dupp. Vi ska sätta på läppar också. Och vanligtvis så brukar inte jag ha mer läppar. Så, men alltså de här är så lika så jag var tvungen att göra det. Hiccups Toasted Apricot är ju en fantastisk läpppenna. Och Kaja släppte nyligen en som heter Pink Blossom. Och jag tänker att jag gör Pink Blossom från Kaja på överläppen och Hiccup på underläppen. Och de är verkligen kanske inte identiska, men om ni gillar den ena så kommer ni garanterat att gilla den andra. Och på mig så är det väldigt, väldigt lite skillnad. Så vi har alltså Kaja på överläppen som ni ser här och Hiccup Toasted Apricot på underläppen. Och ni kan ju inte säga till mig, hörni, att ni ser skillnaden. Alltså, jag skulle säga att Toasted Apricot kanske är lite mörkare. Alltså, ett schminky, men jag kan säga det att om ni gillar den ena så kommer ni gilla den andra. Undertoner är speciellt, jag har en neutral underton så saker brukar inte slå, ni vet, svinhårt åt ett sida. Men de här är bara så fina. Nu kommer jag börja göra så här. Jag kan inte låta bli, man blir så här. Mm. Så nu blandas de ihop, men de är otroligt lika. Och sen vill jag bara ha ett litet lipgloss på det här för att runda av. Och jag tänker använda den nya färgen Yum ifrån LO Cosmetics som har den här lite typ, kolla bara. Mm! De har den här multikromade, eller, glittret där i flera stycken färger. Så här multifärgat. Och det är så fint, det är min nya favoritfärg. Läppglansen från LO Cosmetics är ju en av mina favoriter. Alltså jag älskar LO Cosmetics så mycket bara. Jag älskar det bara. Jag kan inte säga någonting. Okej, okay, I love that for me, hörni. Jag tänker att jag ska bara mista mitt ansikte lite till. Och sen så är vi färdiga. Och här har ni alltså den färdiga looken. Jag vill så gärna att ni svarar på er egen kommentar här nedanför och säger om ni gissade rätt. Och nu när ni har fått allt smink på samma ställe, vilken sida tycker ni är bäst? Inte bara dyrast eller billigast, utan vilken är bäst? Utöver det, glöm inte bort att lyssna på era sommarfavoriter, eller snarare dess nya sommarfavoriter på BookBeat i sommar. Så glad att de vill sponsra den här videon. Jag absolut älskar BookBeat. Och glöm inte bort att Margareta gör att ni får lyssna gratis i 60 dagar. Och BookBeat har ingen bindningstid, så vill ni bara ha det över semestern eller så, feel free. Men jag kan säga det, once you go to ljudböcker, you never go back. Så kan man ju säga. Så kika in BookBeat för all del. Och tack så jättemycket för att ni tittar på dagens video. Alltså jag känner mig så himla fint i den här pastelliga blåa, lite blåiga looken. Och jag hoppas att ni får en fantastisk sommar. Så hörs vi igen snart. Mwah.